Sen finns det ju ytterligare någonting med det här projektet som under arbetets gång har varit väldigt stimulerande, men också väldigt underhållande och roligt. Därför att många av de här personligheterna som har innehaft statsministerämbetet, ja i princip alla, har ju också varit alltså verkliga karaktärer. Och det finns mängder av dråpliga episoder, anekdoter, berättelser om möten och sammanhang som verkligen gör de här tunga, viktiga personerna till människor av kött och blod. Och för bara nämna några saker så till exempel den förmodligen, ja inte bara förmodligen, den sämsta av alla statsministrar under denna hundraårsperiod som vi beskriver. Biografin om honom har skrivits av Johannes Åman. Och där framgår ju väldigt tydligt att Louis de Geer, den yngre, som blir expeditionsstatsminister 1920 under den här besvärliga demokratiska övergångsfasen, han hade inte en susning om vad han skulle göra och begrep överhuvudtaget inte hur det politiska och parlamentariska maskineriet fungerade, och gör sig ju fullständigt omöjligt som statsminister när han begår en dumhet som man kan förstå liksom hur utomordentligt korkad den var i 1920-talets det tidiga 1920-talets svenska politik, nämligen att han ville höja kaffetullen och fick ju därmed en revolt i riksdagen emot sig och begrep inte hur de skulle hantera det och tvingas avgå. Och liksom det talande i sammanhanget är ju att ibland så faller äpplet väldigt, väldigt långt ifrån trädet, därför att Louis de Geers far, Louis de Geer den äldre, var en av våra stora statsmän på 1800-talet och innehavaren av det första egentliga statsministerämbetet, och alltså en av de verkligt stora. Och hans son blir den kanske sämsta statsminister vi någonsin har haft. Och det kan man ju naturligtvis fundera kring när det gäller en eventuell sensmoral av det. Sedan har vi den fullständigt hopplösa bondeförbundsregeringen, den så kallade semesterregeringen under Axel Persson Bramstorp 1936, som bara satt några månader. Och som Lotta Gröning berättar om i sin volym om Bramstorp, hur denna regering kom till, det som hämtat ur en piratennovell. Den här bullrande, ständigt skrattande Bramstorp gick runt och dunkade folk i ryggen och frågade om de ville bli ministrar. Och frågade så många så när regeringen väl tillträdde så hade han ingen aning om vilka som hade blivit ministrar. Så han hade på socialdemokratisk inrådan tillsatt ett konsultativt statsråd som hette Nils Kvensel, som visste hur maskineriet fungerade och kunde hålla statsministern ajour. Så han tvingades tillkalla Kvensel för att fråga vad olika ministrar hette när regeringen skulle börja arbeta. Och bland annat så gällde det finansministern. Och det här är väl förmodligen den sämsta finansminister Sverige någonsin har haft, även om han satt bara några månader. Han var så fullständigt djupt okunnig om finans och ekonomisk politik att statssekreterare Dag Hammarskjöld faktiskt hade tårar i ögonen när han träffade Nils Kvensel och konstaterade om den där finansminister att han nog inte var helt riktigt klok. Så det finns massa av sånt här. Sedan har jag en av favoritepisoderna, den som Rolf Alsing berättar om i sin Erlander-bok. Erlander var ju en oerhört intressant person med en verkligt varm humor. Och det var ju det som verkligen bidrog också till att göra honom så folkkär. Erlander besökte som statsminister Moskva och hade en parlamentarisk delegation med sig. Och i denna delegation ingick Svenska Dagbladets dåvarande chefredaktör Allan Hernelius. Och Erlander på sitt då lite humoristiska vis fick för sig att han skulle presentera Hernelius för Nikita Khrushchev. Och gör det genom att säga att här skulle jag vilja presentera för generalsekreteraren, för det var väl det som Khrushchev var. Här skulle jag vilja presentera en person
som förutom att han sitter i vårt parlament också är chefredaktör för en tidning som varje dag gör livet surt för mig och som ständigt försöker få mig avsatt. Varpå Kustjov omfamnar Svenska Dagbladets chefredaktör och säger, vad roligt att äntligen få träffa en svensk kommunist. Så det är liksom, det är fullt av sådana här episoder som ju har gjort bidrag, verkligen bidragit till att göra arbetet så roligt. Rolf Gustafsson berättar i boken om Ingvar Carlsson om det som nog faktiskt ingen har riktigt klart för sig, eftersom Carlsson ger ett så väldigt formellt och lite ett formellt och lite stelt intryck, i varje fall i massmediala sammanhang. Och han verkar vara en person med full kontroll. Det har han för det mesta också. Och det framgår av Rolfs bok. Annars tror jag inte att han hade kunnat till exempel driva igenom det svenska EU-medlemskapet på 1990-talet. Men när han blev arg, då blev han fruktansvärt arg. Och då tappade han allt tålamod. Och då tappade han humöret fullständigt. Och det drabbade en och annan. Det drabbade Stig Malm, men bland annat så drabbade det också kommunikationsminister Georg Andersson. Och det här var vid ett regeringsmöte där Georg Andersson hade fått för sig följande. Att det var så att popdrottningen Madonna, där var i början på 90-talet, var på väg till Göteborg för sitt första stora svenska framträdande. Och Luftfartsverket hade slagit larm om någon teknikalitet när det gällde hennes flygplan. Hon färdade sitt eget flygplan som gjorde att hon inte kunde landa på Landvetter. Så han ville ha ett snabbt regeringsbeslut på att hon skulle förhindra landningen. Och då kröp Ingvar Carlsson ihop i någon slags Erlander-liknande ställning med armarna bakom huvudet. Då. Och liksom verkligen laddade och fick sedan sitt utbrott. Och skällde ut den stackars Georg Andersson vid regeringsmötet. Georg, har du blivit alldeles skogstokig? Ska du stoppa Madonna? Och det är klart att Ingvar Carlsson, och det här var ju före valet 91, så framför sig Expressen och Aftonbladets löpsedlar. Carlsson stoppar Madonna, så han förstod ju vilken katastrof som var på väg att inträffa. Och Georg Andersson, som säkert var en på många sätt duglig politiker, men han lät sig väl sedermera inte avhöras i några större politiska sammanhang. När det gäller Carlsson så kan man för övrigt tillägga att jag som skåning står i viss tacksamhetsskuld, eftersom det nog var Carlsson som med en oerhört genomtänkt och elegant fråga gjorde slut på det sista motståndet mot beslutet att bygga en bro över Öresund. Nu finns ju bron där, så det här beslutet var ju faktiskt något av det viktigaste som har hänt för Malmö, för den delen av Sverige som jag kommer ifrån och som jag har ett väldigt lokalpatriotiskt förhållande till. Carlsson ställde nämligen i regeringen följande fråga som han ville ha ett svar på. Om det hade funnits land och inte vatten mellan Skåne och Själland, tror ni det hade gått en väg där då? Och med den frågan så föll motståndet mot Öresundsbron och det blev ett avtal med Danmark. Så jag bara tar de här exemplen på dessa liksom roliga episoder som gör de här personerna som vi förknippar med stora, viktiga, genomgripande beslut, mycket allvar och tyngd och kriser, att de faktiskt också är djupt mänskliga.